Hej och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi spela Minecraft. Och det här kommer vara episode 1. Jag började typ ni spela på datorn. Och vänta. Jag ska bara fixa min kamera. Så. Nu är det snepa. Nu. Okej. Jag började typ igår med att spela Minecraft. Vänta. Jag vill bara ta min mus här. Vänta. Eller jo. Okej, så. Nu har jag min mus. Nu spelar vi. Okej. Jag har typ ingen rustning. Jag jagar efter mat. Och här har vi mat. Jag kan försöka göra en svart säng. Kanske. Okej, vi har ett svart får. Det ska vi. Ja, ett svart ull. Åh, vänta. Så. Där. Åh. Okej. Okej, nu fanns det ingenting i. Vi drar den här spindeln. Så. Vi tar den här skelettet som dog för på morgonen. Och nu går vi tillbaka hemma. Och nu är vi hemma. Det där gick snabbt. Okej. Vi lägger tillbaka allt den här jorden. Så har vi 74. Vi kan bara laga det där. Så vi har lite mat kanske. Och vi lägger trädet där. Kolet kan vi göra så här. Och sådär. Jag vänder det här 5. Sen vi lägger ihop alla. Här har vi den svarta ullen från fåret. Jag byter ut den där och lägger in den där. Den där kan vi lägga in där. Det vita ullet där. Benet där. Snöre? Nej, jag kan göra en pilbåge. Pilbåge. Okej. Nu kan jag bara göra en pinne. Ska vi se. Pinne. 4 pinnar, det räcker. Pilbåge. Ta-da-da! Där har vi pilbågen då. Men det här är en stor kista. Men jag tror att det inte räcker för allting jag har. Okej, vi lägger allting i ordning. Det där då, sen det här kan vi lägga in. Där då. Vit ull med vit ull. Den där och där då. Ekologisk. Skriver där, läder där, sen det här kan vara där. Benen vi lägger tillsammans. Sten liksom där, 2 dörrar. 2 pilar och där lägger vi det svärdet. Sen vi lägger allt kol tillsammans. Där, spindelögonen där. Vi lägger tillsammans brönen.
Lelek emlékem, hogy lehetett. Kollégai apelén nem dárna már. Lelek mit dárna? Krendó vagy, mi? Snáret. Jomárak emlékem, hogy nem dárna. Knékovi hito. Októhavi nem Martin Freddy. De legjobb is szám az alkohol ilyen. Tanja faklóna dára. De nála trábítana dára. Den får lika mycket med få tillagat fläskkotletterna. Pil kan vi lägga med pilarna. Här kan vi lägga med den där och den där. Med den där och pilbågen. Där. Och så. Så. Vi tar sten liksom. I alla fall tar vi det. Och sen, oops. Sen efter sten liksom kanske då vi lägger... Vänta. Och stensvärd. Jag har lite att lösa på det där svärd. Åh, det är natt. Hej då, det här är allt för den här videon. Glöm inte att prenumerera, likea och notifiera. Om ni vill se mer videos av Minecraft kan vi komma till 3 likes. Hej då!